Hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Äntligen är det dags att köra en Zeekr 001 Privilege. Det här är en kundbil. Det här är en av de första som de levererar till kunderna här i Sverige. De har ju haft lite problem. De ville ju få ut bilar oktober, november, december. Tagit väldigt mycket längre tid. Nu första veckan i januari så är det äntligen dags att börja leverera bilar. Och det här är som sagt en av de första där jag får följa med och dels få ta med del av leveransen av den här bilen, men nu ska jag också få köra den ner till Landvetter i Göteborg. Jag befinner mig i Stockholm, Haninge. Så att det här är egentligen första riktiga resan på svensk väg, svensk vinter. Hur står sig Zeekr 001 Privilege med sina assistanssystem och svensk väg och allting? Det ska bli otroligt spännande att få ta reda på. Vi har också ägaren här som tänkte berätta lite mer sen om hur hans upplevelse har varit med just Zeekr. Deras säljorganisation i Sverige har väl en del kvar att göra när man kollar med baserat på vad han har att säga och även vad jag själv känner jämfört med Zeekrs medieavdelning som har varit lite tveksam faktiskt på att få kontakt med och få svar på mejl och sådana saker, och det har tydligen varit densamma för kunder, vilket ju är jättetråkigt. Men det behöver inte betyda att bilen är dålig, och den har vi här nu då. Det är 22 tums däck här, Nokian Hakkapeliitta. Ska vi se om vi har något storleksmönster här. 265 40 22 är det på de här, det är hela vägen runt om, och den här bilen har ju luftfjädring också, så det ska bli intressant att se hur den fungerar. Men som sagt, laddning, förbrukning, vägegenskaper och sådana saker, det vill vi ju verkligen se. Så nu, de första 50 milen med Zeekr 001 Privilege på svensk mark. Nu kör vi! Då så! Vi ska som sagt åka till Landvetter, för där har jag hyrt en bil, och sen så ska vi tillbaka till Alingsås och lämna bilen hos ägaren här. Jag har en co-driver med mig också, så att jag ska testa lite baksäte och sådana saker. Men först och främst så ska vi navigera, och då tänker jag att vi söker här, och då kan vi söka Landvetter, och bilen säger att vi ska komma 546 kilometer. Det tror jag inte en chans på. Riktning var tydligen så vi valde. Ser väl bra ut, 454 kilometer. Vi ska komma fram med 22% i batteriet. Den planerar alltså inte in med laddning, för att den tror att vi ska komma hela vägen. Vi får väl se när på rutten den kommer på att shit, det här kommer inte funka. Trippen som sagt har jag inte hittat än, men den ska vi nog leta upp så att vi kan få koll på förbrukning och sådana saker. Men annars så är det nog inte så mycket mer än att köra. Vi ska se om vi kan hitta trippen. Nu har vi hittat trippen, den är på vänster spak här, och den är nollad. Så att då finns det inte så mycket mer att göra än att lägga i drive. Och så ska jag blinka, för det här är värsta blinkljudet jag har varit med om. Hör ni hur hört det låter? Men vi rullar som sagt. Härifrån Handen så ska vi ta oss ut mot E4 och sen vidare ner mot Göteborg och Landvetter. Jag har en head-up-display rakt framför mig. Ganska smart grej. För min första tanke var så här, ja men oj, den är orange, vi är i sportläge. Det är så jag kommer ihåg det från provkörningen i somras. Men sen så visar det sig att det finns ett snöläge på den. Och det betyder att när den tycker att det är vitt ute, då ändrar head-up-displayen färg så den blir orange, så att jag tydligare ska se den istället för vitt. För det funkar inte alls med all snö som är nu. Vilket ju är jättesmart. Nu har vi kommit ut på en 80-väg här, och då har jag lagt igång assistanssystemen. Och föga förvånande så styrsystemen är inte aktiva. Det inser bilen att not gonna happen i den här snön, och jag ser ju inte ens linjerna, så att jag förstår. Det är betyg bra där att bilen fattar det, för det är inte alla bilar som gör. Den adaptiva farthållaren har jag inte kommit ifatt någon bilen, så att jag vet inte. Men nu ska vi se. Om jag trodde att vi kunde hålla in här för att sänka hastigheten, så. För nu blir det 60 här, och då, ja, men den ställer sig inte på bromsen, utan den navigerar ändå mjukt ner till 60. Men de här knapparna är helt hemska. Nu hittar jag rätt. Det syns ju liksom inte något plus eller minus eller någonting på dem, utan det är bara en stor touchskärm, vilket gör att det blir väldigt knepigt att veta vart man ska trycka. Så nu blir det 80 igen.
Ja, men nu tror jag att jag börjar lära mig vart. Ja, då ökar han på bra hastighet. Ja, men det här skulle jag säga. Oj, en Nio. De ser man inte ofta. Det måste ju vara en pressbil. Å andra sidan så finns det fler Nios registrerade än vad det finns Seekers. Just nu i alla fall, i Sverige. Det här är ju så verkligen en av de absolut första. De vill inte säga vilken nummer, men jag skulle tippa på topp 10 när det lät som att de pratade. Bilen bara skrek till och rätt vad det var så kom det massa felmeddelanden och det visade sig att kameran fram verkade vara täckt av snö nu. Så bara precis när jag slår på kameran också så försvinner det meddelandet såklart. Men det verkade en stund där så skrek bara det jättejobbiga systemljud här så att det verkligen dingade till här och massa felmeddelanden dök upp på både förardisplay och mittendisplay. Men som sagt, det verkar ha kommit igång igen nu. Ska vi se om jag trycker. Ja, nu är de igång igen och vi ska inte köra 80 som bilen tyckte först här nu. Det är väldigt höga systemljud. Vi måste kolla om det där går att sänka sen. För att det är fruktansvärt högt. Men den verkar vara väldigt känslig med just snö på kameran fram. Jag vet, när vi har åkt 18 kilometer. Under den tiden så borde vi ha kunnat. Borde ändå värmen inför kamerorna fått bort den värsta snön. Så mycket snö är det faktiskt inte tycker jag. Den tror fortfarande att vi ska komma hela vägen. Efter de här 19 kilometerna nu då, så säger bilen att vi ska komma 519 kilometer. Vi började med 540 så det har sjunkit 3,5 mil någonting estimerad räckvidd under de här 19 kilometrarna. Så att, det ska bli intressant att se sen när vi väl ska stanna och ladda. Och den ska ju sköta batteriförvärmning och allt sånt där själv enligt Seeker. Så att vi får väl se. Det är lite oklart vilka laddoperatörer som finns inne i navigationen. Allt som finns i plugsurfing, för det är plugsurfing som Seeker använder för sitt Seeker Charge. Precis som Volvo gjorde förut, som Polestar fortfarande gör, så kör de med plugsurfing. Och alla laddstationer där ska finnas här. Över 500 000 sitter de och skryter med. Men på frågan om Tesla fanns så sa de ja, sen sa de kanske och sen så sa de att jo men det finns väl i plugsurfing, varpå vi kollade och det finns inte i plugsurfing. Så det är lite oklart. Vi får helt enkelt titta närmare på det sen när vi väl stannar här. Nu går vi ut på E4 här äntligen och då får jag direkt, precis nu på farten här, kamera framblockerad, se mittendisplay och här har vi massa felmeddelanden och där försvann de. Det var ju givande. Ja, nej, men tack för det. Men som sagt, nu har vi precis gått på motorvägen här efter att ha kört i en halvtimme ungefär, 26 kilometer. Vi har en förarövervakning i den här bilen som är katastrof. För den tycker verkligen att minsta lilla... Kör distraherad, jag tittar rakt fram. Där kom felmeddelanden igen. Nu, det hör du, det är massa jobbiga pling och allt möjligt. Och som sagt, om jag går tillbaka till det jag faktiskt pratade om, den här förardistraheringsövervakningen eller förarövervakningen. Den är hemsk, för kommer du fram mot en rondell, man tittar ut och ser att det inte kommer någon eller något sådant. Då plingar det direkt till i bilen och säger ja men varför, ta det försiktigt, varför är du distraherad? Titta på vägen så här, ja men jag måste ju se att det inte kommer någon. Nej, sånt skiter vi. Titta rakt fram, det är liksom det som förarövervakningen vill här. Så den är väldigt, väldigt känslig och lite för aggressiv kan jag tycka. Det här är någonting man kommer behöva trimma in. Som sagt, vi satt och diskuterade lite här. Jag tror att det här är topp 5 bilar som de har levererat i Sverige nu. För det är väldigt tidigt ute. Och det kommer krävas en hel del. Just den här bilen har den absolut senaste mjukvaran enligt Seekers personal. Så att vi får väl... Det här är det man har att gå på just nu. Men det kommer nog komma en hel del. Det är fortfarande mycket som inte finns. Nu har vi fått 100 här. Ska vi se om jag kan lägga i den farthållaren. Om jag gör så där. Så la han i... Jag får inte veta vilken hastighet. Jo, där. 101 har jag lagt i. Då kan jag precis, nu lägger vi 100. Och bilen styr inte. Där tog han tag i bilen och sen så slutade han. Det
Det här är första gången jag testar Zeekers stödsystem nu, så att det ska bli spännande att se hur bra de funkar. Jag ska byta fil här nu, så borde han bromsa in eftersom vi hamnade lite för nära. Jag tycker personligen att det finns bara 3 steg på adaptiva farthållaren. Vi ligger för nära bilen framför. Ja, okej då. Den kanske inte... Nu börjar vi närma oss lite längre. Jag hade velat haft ett steg till. Så fjollig är jag. Styrningen är fortfarande inte igång. Ja, nej, men jag får återkomma när jag har mera kött på benen. Nu har vi kommit en bit på motorvägen och konstaterar att den är väldigt bekväm på motorväg, får jag säga. Jag sitter och kör 110 nu på en blöt motorväg med 22 tums hjul. Och det är väldigt tyst i kupén, upplever jag det som. Så att här har Zeeker gjort ett väldigt fint jobb med att tysta ner hela kupén. Du hör ingenting som rasslar eller låter heller, utan allting verkar sitta där det ska. Någonting som också är väldigt trevligt, som sagt. Det stora problemet, det är ju med den här kameran som är blockerad. Och gör att jag inte lyckas använda några som helst stödsystem, så att jag måste sitta och hålla in gasen själv, för att bilen ser inte. Den är blind. Och det händer flera gånger att det försvinner i någon sekund och sen så går det tillbaka till att vara ur funktion. Vilket gör att vi får ett jättehögt systemljud som dingar till här och klagar. Och massa systemfelmeddelanden på både mittendisplayen här, men också för mig som i head-up-displayen. Det är faktiskt fruktansvärt irriterande, och här behöver Zeeker hitta någon lösning som liksom... Om funktionen bara är igång i 1 eller 2 sekunder och sen så felar den igen, då ska den liksom inte fortsätta varna, för att det blev väldigt repetitivt där ett tag och blev jättesvårt att liksom hålla koncentrationen på körning när det är så mycket annat som händer runt omkring. Den här bilen verkar tycka om systemljuden i sig, och det är jättejobbigt faktiskt. Den här bilen har ju luftfjädring. Om vi går tillbaka till komfort, så är vi på komfortläget nu också. Det är kanske inte en luftfjädring som är i höjd med Audi och Mercedes till exempel. Men det märks ju att det är bekvämare än vanlig. Jag skulle säga att den är väl ungefär som Nio-bilarna. Med lite Tesla Model S. Jag vet inte var någonstans jag gör ett klipp här, men vi kom fram till en olycksplats här längre fram. Så nu står vi stilla och frågan är hur länge vi blir stående här. Men det jag pratade om vi ändå avslutar det, för att här verkar det inte hända jättemycket. Jag ser en bärgare komma längre bak här. Eller om det är någon annan fordonsbil. Men just komforten och luftfjädringen känns trevlig. Lite Tesla Model S 9 och så, men inte liksom som tyska Audi och Mercedes. Så bra är den inte. Jag åkte till exempel en Audi SQ8 igår, och den hade ju mycket, mycket trevligare komfort och luftfjädring än vad den här hade, eller har. Men det är fortfarande bättre än genomsnittet, skulle jag säga. Så det är jätteskön och bekväm bil att åka. Nu har vi kommit iväg från den där olyckan igen. Det var en rejäl olycka med både lastbilar och bilar inblandade. Vi hoppas att ingen blev allt för skadad i alla fall. Men om vi kollar på procenten här nu, så har vi 74%. När vi kom till laddstoppet där, eller till kön, så stannade bilen. Så låg vi på 78%. Och sen när vi började rulla så låg vi på 77%. Så den verkar ha gått åt en hel del procent här nu, medan vi har kommit upp i 110 här igen. Och det är bara de här sista 7 kilometrarna sedan kön började rulla igen. Så att väldigt mycket energi här nu, för att det är mycket uppförsbacke också till bilens försvar. Vi har en förbrukning på 25,9 kilowattimmar per 100 kilometer efter att ha åkt 68 kilometer. Och enligt bilen har vi ju kört i 1 timme och 35 minuter, men det stämmer ju liksom inte, eftersom vi har stått stilla i 40-45 minuter säkert. Men nu är vi som sagt på väg igen, och vi har suttit och
pullat lite med systemet här. Och körfälträddnings... Den visar felmeddelanden, men jag hinner inte läsa vad det står innan det försvinner igen. Så jag vet inte vad den där varningen är för. Så det är ett stort aggressivt pipande, ett stort felmeddelande som försvinner innan jag hinner läsa det. Sådana felmeddelanden är bara värdelösa och förstör bara min koncentration, känner jag. Tillbaka till systemet här. Vi har suttit och pulat med det nu och konstaterat att bilen hade planerat in en laddning. Okej, nu har jag försökt bråka klart med bilen här nu. Det hade jag tydligen inte gjort. Men ja, snälla någon. Det här är fruktansvärt frustrerande. Det är linjeassistenten, tror jag, som går in och tar över. Men den slås ju på varenda gång man startar om bilen. Så att det här är ingenting man kan slå av permanent. Men laddningen här, den hade planerat in med laddstopp i OKQ8 Ödeshög. Men det är en 150 kW och den här bilen kan ju ta 200 kW. Så därför har vi nu manuellt lagt in Circle K Gränna, tänker vi oss att vi borde kunna ta oss till. Också den här hur lång räckviddskalkylatorn vi hade i förardisplayen kunde man välja mellan standard och dynamisk. Och det visade sig att den var inställd på standard, så när vi flyttade över den till dynamisk så sjönk ju räckvidden markant såklart. Och jag ska just nu kunna köra 313 kilometer enligt bilen, passerat på 71% kvar. Och då baserar ju den det på historisk körning. Där vi jag vill säga att vi har legat 110, men det har vi ju inte gjort. För att vi har ju varit uppe i... Vi har ju stått i kö mycket och... Det är en räddningsbil framför den som... Det här är helt sjukt. Det värsta är också att när linjeassistenten går in... Så rycker den i ratten. Jag brottas med bilen nu för att bilen försöker styra ifrån snön. Och då gå in i filen... Alltså... Jag får hålla emot för att inte gå in i bilen. Här är katastrof. Jag får alltså hålla emot och styra, försöka liksom hålla emot från bilen så att vi inte går över till filen bredvid och krockar. Den är extremt hård och aggressiv i ratten när den kommer med de där. Jag tror att jag stänger av styrsystemen för jag vågar inte köra med dem. Det här är fruktansvärt. Okej, det har ingenting med det att göra. Linjeassistenten är katastrof när det är snö ute. Det här är bland det värsta jag varit med om. Så här dåligt ska det ju inte fungera på en sån här dyr bil. Zeekr, ni har en del kvar att göra. Jag var till Zeekrs butik i Stockholm och frågade hur den här funktionen faktiskt ska fungera. Och det han berättade för mig är att det är en körfältsassistent som ska, om jag är på väg att byta fil och det är någon i den filen, så ska den här funktionen liksom hindra mig från att faktiskt byta fil. Men i det här fallet som vi såg på filmen här, så försöker bilen byta fil fast det inte är någon fara, och den försöker byta till en fil där det finns trafik. Så att i det här fallet så gör ju bilen precis tvärtom från vad den egentligen ska göra då. Och det här är en otroligt seriös bugg eller vad det nu är i Zeekrs system som de behöver fixa så fort som möjligt, för så här får det inte gå till. Det här är bland det värsta jag varit med om någonsin, och det är ett extremt hårt motstånd i ratten. Den vill verkligen byta fil. Det här är farligt. Så här får det inte vara. Den adaptiva farthållaren fungerar fortfarande. Styrsystemet har hoppat igång en gång. Och det var långt innan olyckan skedde där. Och då så kände jag att den var väldigt nervös. Men nu så vill han verkligen inte hoppa igång heller. Så att vi får väl se om vi kan
få någon mer nytta av det sen eller någonting. Jag vet inte. Jag är inte imponerad över alla stödsystem i bilen. Vi har sänkt systemljudet till lägsta nivå. Det är fortfarande för högt tycker jag. Både med blinkers och allting. Det är väldigt mycket pling-plong, väldigt mycket ljud. Väldigt mycket system och säkerhetssystem som helt enkelt inte fungerar som det ska. Och det tar väldigt mycket koncentration från mig som förare. Jag är jätteglad över att jag har en passagerare här nu som kan sköta menyerna här nu. För att jag hade behövt stanna och slagit av en massa system annars. Det är jättejobbigt att köra med vissa av de här systemen på. Det jag också vill säga innan vi tar en liten paus här igen är att här på ratten så finns det ju knappar. De lyser upp, men av någon anledning så har de slocknat nu och även om jag rör vid dem så lyser de inte upp. Så att där verkar, jag vet inte om vi behöver starta om bilen eller vad det är för att de ska lysa upp nu. Det känns som en bugg som borde kunna lösas ganska lätt. Någonting som jag vet inte om det är lika lätt att lösa, det är att jag upplever att det är ett lagg från när man trycker på rattknapparna till att bilen faktiskt reagerar. Och till exempel när jag har stängt av eller sätter på den adaptiva farthållaren eller justerar farten, så tar det lite tid innan bilen faktiskt gör det från att jag redan har tryckt. Så det har hänt mer än en gång att jag har tryckt dubbla gånger för att jag inte trodde att bilen reagerade. Och sen så hoppar den upp dubbla hastigheter istället. Det är ett lagg som även fanns på Volvo EX30. Där Volvo sa att nej, men det ska vi ta bort. Och här hos Zeekr så upplever jag inte att man har lyckats göra det. Och nu får vi bara högst oklart varför bilen stannade eller försökte bromsa. Har vi en ghost-inbromsning, spökinbromsning även hos Zeekr. Det var den första jag varit med om, tror jag. Vi får väl hoppas på att det inte blir några fler. Nu börjar det nästan bli mörkt och knapparna lyser på ratten här igen. Jag vet inte om det kanske var jag som blev förblindad av ljuset tidigare. Men nu lyser de igen, det är jätteuppskattat. Den här plattan som ska föreställa knappar på ratten är katastrof. Alltså jag vet inte, ibland så går det upp, ibland så funkar det, ibland funkar det inte. Nu ligger jag 110, jag har ingen bakom mig direkt. Om jag skulle sänka händer absolut ingenting nu. Får jag fortsätta så här tills nu det varken höjer eller sänker. Det känns som att nu sänkte den till 100. Jättesvårt att veta vart man ska trycka. Det hade varit mycket bättre om man hade knappar på ratten. Jag vet, det låter helt sjukt, men jag tycker att riktiga knappar hade varit bättre. Okej, snabbt om knapparna här nu då. Jag förstår att man har satt dit en stor plastbit istället för att ha fysiska riktiga knappar. Det är antagligen billigare att göra på det viset. Jag tycker att riktiga knappar hade varit bättre. För att aktivera funktionerna på knappen så behöver man trycka eller toucha lätt på den här plastbiten som är en touchyta. Och sen får man upp möjligheterna i head-up-displayen. Vilka inställningar man kan göra om man ska upp eller ner eller sänka avståndet till bilen framför. Eller höja volymen eller byta låt eller så på den sidan. Så att det blir liksom som en 2-stegsraket. Att först touchar du för att väcka upp knapparna och sen så gör du den faktiska funktionen som du vill göra. Men om du stänger av head-up-displayen, då kan du trycka direkt på knapparna för att höja eller sänka volymen. Då behöver man inte längre väcka dem. Så att det är ju en funktion man har valt att göra på det här viset och jag tycker att det är helt hål i huvudet. Här borde det ha varit riktiga knappar för det första, men nu när det inte är det så borde man inte behöva aktivera dem på det här viset. Det är bara förvirrande. Kollar vi på navigationen här så fungerar inte riktigt den heller som det är tänkt. Ruttplaneringen här, vi har ju ställt in på Landvetter som sagt. Den tycker att vi ska komma fram med 0%. Och det har den tyckt ganska länge nu. Så att den verkar inte lägga in någon laddning. Och högst oklart varför. Vi har ju också navigerat till Circle K Gränna med hjälp av det inbyggda systemet och valt laddare och så den har fått listat laddare och så vidare. Så att den vet ju att vi är på väg till en laddare. Men
Vi får inte se hur långt vi har kvar till den laddaren här någonstans, utan vi ser bara hur långt vi har kvar till själva slutmålet. Och vi vet att vi kommer fram till slutmålet med 0%. Det här känns det ju som att en förbättringspotential finns. Hade det inte varit bättre att dels visa det första delmålet, alltså Circle K Gränna här någonstans, så att vi vet hur långt det är kvar till första delmålet, och också hur mycket vi kommer fram med i liksom, faktisk procent än 0. För att komma fram med 0% till Landvetter, det är en dålig plan tycker jag. Så den verkar inte alls förstå att vi har lagt in en laddare. Någonting konstigt är det. Ruttplaneraren är inte det jag är jätteimponerad över. Så både styrsystem och ruttplanerare, eller inte styrsystem, linjeassistenten ska jag säga, för det är den vi har slagit av nu, och då funkar den adaptiva farthållaren mycket bättre, och övriga system funkar också mycket bättre. Men det och ruttplaneraren verkar finnas lite jobb kvar. I övrigt så är det alltså, jag vet att jag har låtit väldigt mycket negativt, men det är en fruktansvärt bekväm bil skulle jag vilja säga. Det är jättetrevliga säten. Vi har massage i dem, om man skulle vilja det. Ganska intensiva. Så verkligen hård massage. Något jag uppskattar. Flera olika inställningsmöjligheter, lumbar support och allt möjligt. Vi har ingen lårbensstöd. Det hade jag gärna haft. Jag kan uppleva att sätena blir något korta, men de är sköna att sitta i, och som sagt, det är låg ljudnivå här för att åka på 22-tummare med blöt asfalt i 110. Så jag vet att, som sagt, att jag låter negativ, men det är en bekväm bil. Det finns de här småprylarna kvar att fixa till. Och bilen har ju stöd för over-the-air-uppdateringar. Så att det är ju skönt i alla fall. Så att det borde kunna komma ut en hel del uppdateringar den här kommande månaden. Allt mer som fler bilar börjar rulla i Europa. Nu börjar det bli riktigt spännande. Vi har 5% kvar i batteriet och vi ska komma 3 mil till. Exakt 30 kilometer enligt dynamiska färddatorn här. Vi har 5 kilometer till Gränna och vår maxhastighet just nu är omkring 100. Just nu ligger jag i 99. Jag har adaptiva farthållaren på 110, men vi har inte effekten för att komma upp i den hastigheten. Trycker jag på gasen så händer absolut ingenting. Nu är det nedförsbacke, då kommer vi upp i 105-106 här nu, men i uppförsbackarna där borta, oj, nu är det riktigt brant nedförsbacke och det märks. I uppförsbacken där borta så var det väldigt svårt att komma upp i 100 ens. Vi låg där runt 90. Men ja, 4 kilometer till Gränna. Nu är det snart dags för laddning. Om bilen har förvärmt, det har jag absolut ingen aning om, för den här ruttplaneraren, den är fullkomligt värdelös och bilen talar inte om vi har någon förvärmning eller inte. Jag tänker att jag lägger mig bakom den här lastbilen nu. Så bråttom behöver man inte ha nu när man har 5% kvar i batteriet i en bil man inte har kört tidigare och inte vet hur den hanterar låg state of charge. Då är vi framme i Gränna. Det är 11 minus, så det är ingen jättevärme. Nu ska vi se. Luckan här. Och så ska vi... styv... Ionity-kabel. Kom igen här. In med dig nu då. Där, nu. Så har vi Seeker Charge här. Kommunicera med fordonet. Absolut. Kom igen. Kommunicera klart. Autorisera betalningen. Betalning godkänd. Den här bilen ska ju kunna ladda upp till 200 kilowatt. Och eftersom vi inte vet... vad kallt det är. Eftersom jag inte vet om bilen har förvärmt. Jag tror inte att den har gjort det. Men jag vet inte. Så ska det bli spännande att se vilken effekt vi kommer upp i. Hade jag varit smart nu så hade jag naturligtvis haft kameran här framme så att ni också ser. Men jag ska ta fram mobilen och filma med den. 100 kilowatt. 137 kilowatt verkar vi komma upp i. Det var faktiskt en besvikelse. 138.
Jag hade väl hoppats på mer. Batteriet kanske är kallt. Som sagt, jag tror inte att det har förvärmt någonting. Jag kom ju på att jag inte pratat alls om specifikationer på den här bilen och det, men jag har ju kört den här bilen tidigare i somras och ni får ju titta på den videon om ni vill se mer på insidan. Det här är ju mer körupplevelsen av bilen på svensk väg och hur bilen faktiskt beter sig. 138 kW fortfarande, ja. Men det här är ju som sagt Privilege, det är den högsta versionen av luftfjädring, 400 kW effekt eller 544 hästar, fyrhjulsdrift, dubbla motorer, går som ett spjut gör den, 0-100 på 3,8 sekunder. Det finns även en billigare lite performance-modell, då är det inte luftfjädring, fortfarande 400 kW eller 544 hästar, 3,8, 0-100, och sen finns det en long range version som bara är bakhjulsdriven, ligger på 200 kW eller 272 hästar. De här bilarna kan ju dra 2000 kilo på dragkroken. Det är ju riktigt bra om man har Privilege eller Performance. Har man long range versionen som bara har bakhjulsdrift, då är det 1500 kilo. 22 kW AC-laddning som kommer som standard. Det är bra. Och som sagt 200 kW DC-laddning, 10-80% på 30 minuter. Batteriet, det är på 100 kWh. Varav 94 kWh är användbart för faktiskt körning. Och vi verkar inte komma upp mer. Den ligger och pendlar mellan 136-137 kW här nu. 9% har vi i batteriet. Jag är lite besviken faktiskt, jag hade hoppats på mer. Om vi istället tar lite statistik från den faktiska körningen, så jag ska vara helt ärlig nu, jag kommer inte ihåg hur mycket vi lämnade handen med. Jag vill säga 94%. Det borde ni veta bättre än mig. Men därifrån handen hit ner till Gränna så är det alltså 300,3 kilometer. Så vi har kört ganska exakt 30 mil nu då. Och det är minus 11 ute. Så att vi har legat 110-120 i minus 11 och kommit 30 mil på de här. Ja, vad blir det? 90% cirka. Vi har en förbrukning på 27,3 kilowattimmar per 100 kilometer. Och vi hade 28 kilometer kvar enligt bilen när vi kom hit. Så ser siffrorna ut. Ska vi se hur laddningen går då, om den har fått lite bättre. Nej, 131 kilowatt är vi uppe i nu. Det här kommer ta lite tid. Vi har fått 10% på 5 minuter. Jag är otroligt besviken över den här laddningen. Men ruttplaneringen är ju jättesvår att förstå sig på. Vi har stängt av den, planerat om igen till Landvetter. Den säger fortfarande att vi ska komma fram med 0%. Den planerade in en laddstopp i Mjölby som vi åkte förbi för vi ville ladda här. Och då bara slutar den lägga in laddstopp, utan den tog bort Mjölby laddstoppet och så la den inte till någon annat. Det jag förväntade mig var ju att den skulle ta ett laddstopp längre fram, typ Ödeshög eller Gränna här. Men det gjorde den alltså inte, utan den bara slutade leverera. Så att jag är otroligt besviken på navigationssystemet i den här bilen. Men den har Tesla-laddare, det har jag sett nu. Så att det kan vi checka av. Det kanske är där vi skulle laddat, för att här spelar det för sig ingen roll vilken laddare vi har. Det är ju bilen som bestämmer laddeffekten. 132 kilowatt. Vi blir nog bestående här ett tag. Jag sa ju att jag skulle berätta lite om kundupplevelsen som den här kunden har haft med Zeekr när han har under köpprocessen av bilen, och han upplever att det har varit väldigt tyst från Zeekrs sida. Han har haft massor med frågor såklart som man har när man ska köpa en ny bil, och Zeekr har liksom inte haft något att komma med. Man har sagt att man ska återkomma och sen har man aldrig gjort det, och han visade mig flera mejl där han har skickat till Zeekr och där de svarar: vi kollar på det och återkommer. Och sen är det inget mer. Och jag tror också att det kan mycket väl vara så. För att jag har haft samma upplevelse med Zeekr Media. Man mejlar dit och sen får man inget svar. Jag vet fortfarande ingenting om pressbilar eller någonting sånt. Många frågor som man
inte får svar på. Jag har ju försökt få en Seeker 001 att åka med till Åre, men det går inte att få någon förklaring eller liksom bekräftelse på att det finns faktiskt pressbilar. Det enda vi har hört, och det berättade den här kunden och han visade även mejlet. Han har fått mejl som säger vi har inga pressbilar, utan då får jag anta att det finns inga pressbilar. Så det är otroligt tacksamt för den här kunden att han hörde av sig så att jag fick möjlighet att provköra Seeker 001, för att Seeker själva verkar inte vara intresserade av det. Och de är väldigt tysta kring all information som har att göra med Sverige. Det är väldigt mycket i Nederländerna, men i Sverige så är det väldigt tyst. Och jag tycker det är synd. Då har jag kommit fram här till Alingsås nu då, och det är dags att lämna bilen till sin ägare. Men jag tänkte att vi först bara tar en snabb titt på laddningen som vi gjorde då. Då gick vi från 5 till 80% på 37 minuter och jag stannade inte kvar att övervaka, så jag vet inte om vi kom upp i de här 200 kilowattarna. Jag såg 141 kilowatt som mest. Men som ni ser här på bilden så det gick i en hel del. 78 kilowattimmar fick vi. Det är ganska bra med tanke på att vi laddade, vad blir det? 75% bara. Men 37 minuter, bilen officiellt ska ta 10-80% på 30 minuter. Helt okej ändå. Jag hade velat se lite mer, men ja, sånt är livet. Nu när vi har kommit fram så tänker jag att vi tar en titt på statusen här och resan blev då 46,5 mil exakt, och jag hoppas att jag slänger upp det här. Förbrukningen landar på 26,7 kilowattimmar per 100 kilometer. Och alltså, helt ärligt så tycker jag att det är ändå helt okej. Ni får ju tänka på att det här är minus 10, minus 11, minus 12, 110, 120 väg och som sagt 22-tummare här uppe. Det är inte illa ändå. Och 30 mil på de här 90% då. Jag tycker ändå att det är helt okej. Jag tror absolut att det är inga problem att komma 45-50 mil på sommartid när det inte är den här kylan. Stora problemen som jag ser med den här bilen, det är ju linjeassistenten och det som har med linjer att göra. Var den direkt läskig och jobbig, och jag var helt enkelt tvungen att stänga av det systemet. Den adaptiva funkar mycket, mycket bättre. Det går att använda, och jag upplever också att bilen står och känns mycket stadigare på vägen när man inte har de här linjeassistenterna igång. Bilen ligger jättefint på vägen. Håller man ratten rak då kan man till och med våga släppa ratten, för bilen styr inte åt olika håll och kanter, utan den är jättefin. Känns väldigt bred och liksom mysig så här, och man känner sig väldigt jag vill inte säga kunglig, men man känner sig väldigt, det känns väldigt bra när man sitter i stolen. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Otroligt trevlig bil att åka i, förutom just styrsystemet. Vi testade också helljusen här. Kanske inte något jag skulle rekommendera, det är det som följer med. Men är det så att man har funderat på LED-ramp, om man behöver det eller ej, så kommer man behöva det, för att helljusen var inte jättebra. De skjuter inte alls särskilt långt. Och den här Mustang Mach-E som jag har hyrt härifrån nu för att åka hem från Alingsås, den upplevde jag direkt när jag satte mig i den att här har vi ett mycket bättre halvljus och helljus än vad som finns i Seeker 001, tyvärr. Annars så har jag nog inte så mycket att säga. Det här är som sagt första provkörningen, och den blir som vanligt när det blir sådana här saker. Det är väldigt mycket impuls, det är väldigt mycket första tankar. Jag kommer ju som sagt låna en pressbild av den här sen och göra en lite mer dedikerad recension. Jag har även provkört den här en gång, så vill ni se mycket interiört och det, så kan jag länka till den videon i beskrivningen här också om ni vill se det. Annars så hoppas jag att ni får ha en fantastisk fin vecka här i mitten på januari, börjar det väl bli nu, så får ni ha det så bra helt enkelt. Tack för mig och Alingsås, och ett stort tack till dig som lånade ut den här bilen till mig så att jag kunde få köra ner den från Stockholm till Alingsås och få den här första videon. Du vet vem du är. Tack så jättemycket. Ha det fint, så hörs vi i en annan video. Hej på er!